idag är fredag. Jo, och då betyder det 2 videos. Den första, den har jag redan släppt. Så kolla in den först. Och ja. Namn. Smaskens. Boja. Ja. Jo. Jag måste fixa namn så här bara. Och ni får följa med. Tjo. Eller något sånt. Jag vet inte. Jag ställer igen. Så. Ja. Inte smaskens. Nu får ni stå här. Inte alls. Ja. Tada! Texas mask. Gott. Titta, det är smasken. Boja. Så. Följ med. Nu är det fredag. Nu får fredagen komma. Det är gott. Ja. Nu ska jag ställa en fråga till er. Och det är, vad tycker ni om... Jag brukar skriva dagen före vad det blir för video. Tycker ni att det är bättre? Kommentera det. Eller tycker ni att jag ska säga det när en ny video? När jag spelar in, filmar en video. Vill ni att jag ska säga så? Då kommentera det här nere också. Om det går bra med det första jag sa eller det andra jag sa nyss. Nu. Så kommentera här nere i kommentarerna. Skicka en kommentar om de 2 sakerna som jag sa nyss. Så jag vet, vad ni tycker som är bäst.
hoppas att ni också har en underbar, fantastisk fredag. Som jag har. Eller ja. Är det något sånt? De här är de godaste som finns. Ja. Ja. Det var väl det då. Som jag skulle fråga er. Så. Oj. Smasken, stenhårt. Ja. Så kan det vara. Ja. Ja, nej. Ja, just nu så vet jag inte vad jag tänkte för att göra. Men, ja. Den här är väl, ja, inte planerad riktigt så, men ja. Men det är väl nästan aldrig. Jo, nästan, då menar jag att inte så här hela tiden. Men ibland är det sådana dagar. Det är bara att vänja sig. Får se vad det blir för video imorgon. Kan ni fixa den här? Eller ja, fixa. Gör rent den här. Eller någonting annat. Och det.
Men det är frågan. Jag håller på att vänta på ett spel som ska släppas på Steam. Vilket spel det är. Det får ni se när det har kommit då, till Steam alltså. Det är också ett hästspel. Jag vet vad det är för hästspel. Men det ska jag avslöja när det har kommit till Steam. Det är väl det jag håller på att vänta på. Ja. Ja. Och ja, det är väl det då. Små plocka lite. Ja. Ja. Nu var det mycket ja hela tiden. Varför? Jag vet inte. Oj. Jajamän. Så är det. Små plock. Igen. Just det, jag ska ta. Plock. Ja. Ja. Så är det. Ja, små plock. Plock eller plock. Den där kan jag också plocka bort. Så. Det var det. Så då. Nu vart det väl lite bättre. I alla fall.
Tycker jag. Det får vara där. Nu vart det varmt. Varmt var det. Nu vart det skönare. Solastream. Nej. Mm. Ja. Det kanske har varit en konstig, tråkig video, men så kan det vara ibland. När man inte har planerat riktigt. Det här är bara ihopplock-grej. Och det. Men snart ska jag in och bli blöt. Det är kul. Det är roligt. Ja. Så är det. Mm. Ja. Mm. Ja. Ja. Det var någonting. Okej. Det visar sig. Det visar sig. Ja. Ja, det var... Så är det. Ja. Men det var väl... Nu hände det väl inte så mycket mer. Men... Vi får... Vadå Nej. Jo. Det vart bara tramsigt. Ja. Men det var väl allt för den här gången. Jag vet. Men...
Så är det när man inte riktigt har planerat ordentligt. Hoppas att det blir bättre i nästa video. Till dess, ha en underbar fredag. Så ses vi snart igen. Hejdå.